Henrik. Din pappa är död. Jag känner att jag måste åka upp dit och reda ut det här. Du kan inte åka dit ikväll. Du är upprörd. Det är farligt för dig att åka. Jag vet varför ni är här. Det står skrivet. Herre, grip in. Rädda mig, min Gud. Slå mina fiender på käken och krossa de gudlöses tänder. Jag kan känna det. Prästens närvaro har lockat fram något. Något gott har satts i rörelse. Ja, men eld och svärd drabbar här än alla människor! Man ska gå ut och betrakta liken av dem som förbröt sig mot mig! Han kommer nu! Hjälp!